Tjena och välkomna tillbaka till Alkoholist-TV. Och nu befinner vi oss här och ja, det här bryggeriet har jag inte provat tidigare och det är inget mindre än ölbryggeriet. Jag antar att det är Småland för att den heter Mullsjölager den här. En jävel på 5,9. Lager på 5,9, ja det förekommer, det förekommer, det förekommer. Absolut, men det här och lite halvcheck flaska helt enkelt. Och nu är det tjeckisk stil, jag vet inte. Jag har inte kollat, jag känner ivrig, jag hinner inte tänka för fan. Vi väntar på att jag ska koka karv med bröd, när jag kokar inte brödet för då smular det sönder vattnet, det är inte jävla lämpligt. Så att under tiden tänker jag, då gör jag en videojävel. Och jag vet inte vad jag håller på med, du vet inte vad jag håller på med, så inte en jävel vet vad jag håller på med. Så att den här lilla glaset, det är det jag inte vet vad jag håller på med, varför jag valde ett litet. Ja, så ja, inte ska det vara. Det var lite ipigt det här, ska jag säga. Ja, coolt. Vi doftar. Oj. Det var svårt, det var svårt. Mm. Det är nog tropiskt. Ja, var det? Lyssna. Fan, vad går så vidan brummar. Nej, vi hugger in, hej. Mm. Åh, vad är det där för någonting då? Ah, vad heter det? Mm. Ja, det är någon smörkola eller så. Något lent och sådär. Ja, det kan vara citrusskal, lite apelsinskal kanske. Eller lite mer... ja, någon citrusskal grej. Kan det vara papayaskal? Jag vet inte. Men det är som en IPA, för jag pratar om den som om det vore en IPA. Det här var, ja, kanske lite för mycket för att vara lager i smak. Men den är frän, alltså. Lite fräck, liksom. Kanske passar till kommerbröd, jag vet inte. Ja, det blir lite korta videor som det är ett kortare flaska och ett kortare glas. Ja, väldigt konstiga tropiska papaya, citrus, apelsin, skal tema liksom på något sätt. Så att, ja, helt okej. Jag hade förväntat mig något helt annat. Men den är funktionell, den fungerar och är inte funktionshindrad. Så filmen än. Så att, betyg, ja, inte mycket egentligen. 3,6 av 5. Skål på gossar.